Petter Hellström heter jag och är idé- och lärdomshistoriker med inriktning mot vetenskapshistoria. Jag står här ikväll i Hagströmerbiblioteket med en del av Hagströmerbibliotekets böcker framför mig. Ikväll kommer jag hålla ett föredrag om träd i vetenskapshistorien. Närmare bestämt så kommer det handla om hur det gick till när vetenskapsmän inom en rad olika sfärer började använda sig av träddiagram och trädmetaforer för att förstå hur världen hänger ihop och fungerar. Det exemplet väl alla känner till är det berömda livsträdet, eller livets träd som det används, som är en väldigt viktig princip inom evolutionsbiologin och som ofta brukar man brukar säga att det börjar här. Och det här har vi Darwins Origin of Species. Och den boken innehåller ju ett diagram som inte kallas för träd egentligen, men som är ett tydligt diagram som förgrenar sig och där utvecklingen sker uppåt på ett sätt som har blivit naturligt för oss idag. Om man kontrasterar det mot ett äldre sätt att göra systematik på, så kommer vi till Linnés berömda nyckel här, eller klavis på den här sidan. Det är det sexuella systemets nyckel från Systema Natura. Och det här är en väldigt speciell samtida handskrift, inte den tryckta versionen. Vi kommer däremot också idag att prata om en rad diagram som inte alls är lika kända. Som exempelvis det här klassifikationsträdet från 1830-tal. Det här är en klassifikation över hudsjukdomar som är framställt av Alibert, som var en slags superkändis inom den franska medicinen under den här perioden. Och i det här trädet kan man se hur man ska helt enkelt klassificera alla hudsjukdomar enligt en slags logik om att de tillhör olika familjer. Och det här är inte på något sätt ett evolutionärt träd. De här hudsjukdomarna växer inte och blir fler och fler och förgrenar sig, utan det är en hierarkisk klassifikation som påminner väldigt mycket om det här systemet som Linné använder sig av. Och Alibert är också en stor beundrare av Linné. Och det är mycket det här problemet som jag kommer försöka lösa ikväll. Hur kommer det sig att vi har den här typen av träddiagram som verkligen ser ut som träd, som används inom naturvetenskap för att klassificera och olika företeelser i världen, innan de träddiagrammen är om man läser i den befintliga historiografin eller vad man kan läsa sig till överhuvudtaget, så verkar det som att nästan allting ska ha börjat med Darwin. Och det var efter Darwin och hans metaforer och sånt. Och hela den här boken är helt full av metaforer kring träd och genealogi och jämförelser med avel och så vidare. Hur kommer det sig att de här träden faktiskt förekommer ganska ofta innan darwinismen slår igenom, men betyder någonting helt annorlunda? Och det här är alltså inte ett unikt diagram på det sättet, utan jag kommer prata ikväll även om tidiga diagram inom naturalhistoria, inom språkvetenskap och inom musik, vilket är mina tre huvudsakliga exempel. Och en av de saker jag då kommer fundera mycket kring är hur det gick till när till exempel den här typen av diagram, här har vi den franska encyklopedin. Och det här är alltså kunskapens system från mitten av 1700-talet. Och det är ett klassifikationssystem där man kan se hur alla typer av mänskliga kunskaper hänger samman. Påminner på många sätt om det linjanska systemet. Men det finns ett mått av utveckling. Människans kunskap växer, blir större och större och fler vetenskaper tillkommer. I den här boken, på sidorna just innan det här diagrammet finns, så pratar de om kunskapens system som genealogiskt. De tänker sig att
det här, allt det här kan liknas med ett genealogiskt träd. Och det där ska vi försöka fundera lite mer på. Hur det gick till när den här typen av diagram inspirerades av den typen av metaforer som finns här. Och hur det gav, gav bränsle till en slags explosion av trädiagram runt omkring år 1800. Ja, tack så mycket för att ni tittade.